Ja, vi då en man. Signar? Ja. Fortell oss om vad är färd nu. Jo, vi färdar nu ner där. Mest då då men vi färdar han till signaturen ni han snälla. Kan du lugga se mig kast I klockan ner? Ja, han har nästan smitt då. Först med röj. Halv. Vi kan ner sen då. Ner nu I böjen. Man låter, ja. Och kvar katt är det är 18 till tak. Ja, det är 18 till tak. Kvar är koffer då. Så kvar. En jag nu. Tunnellen och hugga upp ner. Ja. Blur Är det längt tur rör det kallt och det är stöttliga lika ja. Hur ser vi det kvalitet I kipan? Ja, kipan så att nu kör vi en här allt. Att jag ordnar för en underallt jag bånar. Till det. Yes sir. Så kör vi här då. Jag är det. Samson enda vidare bön. Och vi vill gärna så står jag I ringkast. Nu tänker jag kvägen. 8-2-4. Kvägen? Nej, vi är uppgård. Vi är det bästa. Nu är det långst det bästa. Om den kön här uppgård. Och där är vi runt. Kom där är vi runt. Det här då. Kvägen då? Kom där. Kom där. Kallt dagen är det. Det är gott. Det blir ju fjörelsen här. Nej, fyssvig. Fyssvig? Ja. Och Pate, fattar du kvart? Jag vet inte, för det är allt gott. Så ger ni näck folk kommen, vi är då en fjörde folk. Och vi är vi klara. Jag vill få en samråd här, hos ni? Ja, det är det. Jag vet inte. Jag vet inte. Per mitt lever. Per. Oj nej, det här kul. Gunnar? God morgon. Hur ser du sov I natt? En natt, Marco. Hur fred I grån är det? Jag vill bara undervisa gatter. Jag ligger med över där. Hur ser du sov, Kalle? Jag var I... Hur ser du sov? Jag var I släsch. God morgon. Nu har du kunnat sova? Jag sov igen. Två? Jag sov igen. Jag var god rädd. Kom ihåg, känner du?
morgon. Alltså sån där var. God morgon. Klart nu. Ärs för Karla. Ja. Är du kär morgon? Erik. Du har droppa om det på dig kvar. Vad då slet då? Kunde det att det. Nekta kolast. Jag får sluta Arun. Jag slutar Arun, tajmer nog. Oj, det kolar du. Fatt enkelt att man har lögnet. Jag smäller. Jag smäller att det sånt där. Helt galen bäst. Ja, men jag. Vin är bra.